Hej! Jag har fått en fråga som handlar om exceptions. Jag kommer någon för att jag kör egna exceptions. Och då gör vi inte så mycket i dem eller med dem egentligen. Vi bara skriver, vi skapar en ny klass. Och sen så i klassen så kör vi pass. Det är egentligen vad vi gör. Så då fick jag en fråga om varför är det enda vi gör. Varför skriver vi bara pass i vårt exception? Jo, och det är ju för att ja, det är allt vi behöver egentligen. Vi använder inte exception till så mycket egentligen. Vi vill bara, på något sätt vill vi meddela programmet att någonting har gått fel, så vi avbryter. Och sen så vill vi ju få ett meddelande som säger vad som gick fel kanske. Det är inte alltid vi bryr oss om det, utan då bryr vi bara om att någonting har gått fel. Så vi behöver ju inte så mycket funktionalitet egentligen. Vi kan såklart lägga till mer funktionalitet. Det kan vi göra. Vi kan till exempel, om vi har klass, ska vi bara disabla det här programmet som vanligt. Om vi har klass myErrors, och så är vi den av exception, är det va? Och här inne, så innan så har vi bara skrivit pass. Då borde ju med en docstring som förklarar vad som är felet. From when something is wrong. Kanske så bra nu, men någonting. Men så klart, det här är liksom, det här kan vi använda på de sätten vi vill. Vi använder det för att lyfta ett exceptions på en funktion avbryts. Vi kan redan by default skicka med meddelanden till. Så om vi skriver, raise my errors. Och så skickar vi ju med test 1. Och sen här gör vi try. Accept my errors. Och så behöver vi fånga den as e. Print e. Kom på att jag inte flyttat om denna här. Så vi får arkitektstorlek. Ska vi gå till rätt mapp, till Mikomom 06, nej inte 06, 04. Python 3 exceptions. Och då skriver den ut det. Så vi har ju all funktionalitet vi vill ha, oftast i alla fall, bara med att vi har ett fel med specifikt namn. Ofta så kan vi ju använda de inbyggda, men beroende på vad typ av program man gör så kan man vilja specificera. Om man använder sig mycket av exceptions för att avbryta saker när saker går fel, så kan man vilja vara lite mer specifik. Så till exempel om en funktion kan slänga 3 olika exceptions för 3 olika value, till exempel om det att de får ett strängvärde eller de får intvärde eller de får en dubbelvärde. Och de får bara ta emot listor. Så vill man kanske göra olika saker beroende på om det är en int sträng eller en float som har skickats in. Så då kan man ju inte bara köra en value error. För då funkar ju, den specificerar ju inte vilken av typerna det som blivit fel. Utan då överlagrar vi value error kanske. Eller vi ärver från value error. Och sen så skapar vi string value error, int value error och float value error. Och då kan vi ju fånga alla de 3. Och göra olika saker beroende på vad som kastades. Så bara med vad vi namnger vårt error och att vi kan skicka in meddelande, så har vi ju det mesta redan. Vi kan ju såklart lägga till mer. Då får vi överlaga konstruktorn. Så kör init, self, kör message och kanske error code kanske vi skulle ha. Så kör vi super punkt
Init. Sen skickar vi vidare en message till den. Och sen här kör vi self.code är lika med code. Då kan vi ju printa både den och så kan vi ju lägga till .code till exempel. Så det hade varit ett sätt om vi då har det exemplet med om det är string, int eller float. Då hade vi bara kunnat skapa en error-klass och sen så skickar vi med olika kodvärden som förklarar om det är string, int eller double som har skickats fel. Så här kan vi ju då skicka med errors 22. Så kör vi det. Och då får vi ut dem. Så du kan ju göra mer, men så som vi använder det oftast så behöver man inte det, utan då räcker det med namnet eller så. Men vi kan ju också, kanske nu när vi har vår error-code, så när vi gör printen här, då vill vi kanske ha med felkoden. Så då kan vi ju överlagra stringklassen. Så vi kör define, eller inte klassen, stringfunktionen. Define self. Och här gör vi return på my error. Så kör vi vårt meddelande. Sen så kör vi backslash n och code. Och här skickar vi in self.message och enter self.k. Ska vi kolla så att det är message, den heter attributet. Jag för mig det. Jag har den exempelkoden någonstans. Ja, testa. Så när vi gör print e här, då vill vi att denna ska anropas så vi får ut meddelandet och koden. Sen ska vi ut koden igen. Gör du inte has no attribute message. Vi flyttar den hit. Så ska vi bara se om jag kan hitta det. Nej, de gjorde så. De fuskade. Kan det vara punkt msg kanske? Nej. Vi kan ju inte reda på det. Vi kan göra print self och dir. Ja, dir skriver ju ut alla funktioner och attribut som finns på något objekt. Så nu skriver den ut det två gånger ser ut som. Vad har vi? Vi har code, args, plast, wing size of this. Jag hittar inte hur, vad den heter. Så då kan man ju bara self.message lika med message. Vi lät S och E för mycket. Message. Message. Ja, så stavar vi det. Sådär. Nu kan vi trycka på den. Och nu får vi ju denna utskriften utav vårt E. Så då kan vi ta väck den. Sådär. Så då får vi vårt feltyp, meddelandet och vilken kod vi skickade med. Så vi kan göra mer, bara att oftast så behöver vi inte. Men i vissa fall så behöver man och då får vi lägga till det. Men så som vi använder det så räcker det med att vi bara har en pass för att vi vill bara skapa ett custom exception som vi kan använda oss av. Så något annat namn än inbyggda value. Så som vi använder det är det mer bara för att visa att vi kan och hur vi gör det för att man
beroende på vilket typ av program man gör så kan man använda sig rätt mycket av det. Hoppas det var svar nog på frågan. Hej då!